Faktabaserad kunskap är basen för hela läkemedelsområdet. Den 9 september går Sverige till val. För oss på Apotekarsocieteten, som är en ideell förening som verkar för en bra utveckling och användning av läkemedel, är det därför viktigt att ställa frågan, hur vet du det? När det handlar om läkemedel och dess plats i vården.